Ut. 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 Fabrik. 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 Polis. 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 Efter. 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 Gul. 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 Bakåt. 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 Dryck. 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 Moster. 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 Dålig. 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 Sova. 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 Ut. Ut. Fabrik. Fabrik. Polis. Polis. Efter. Efter. Gul. Gul. Bakåt. Bakåt. Dryck. Dryck. Moster. Moster. Dålig. Dålig. Sova. Sova. Familj. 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 Borsta. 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 Grå. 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 Schema. Schema. Schema.
schema bild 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 tvärs över tvärs över tvärs över tvärs över tandläkare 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 tjock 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 stå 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 kyckling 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 familj familj borsta borsta grå grå schema schema bild bild tvärs över tvärs över tandläkare tandläkare tjock tjock stå stå kyckling kyckling brun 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 nej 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 ha kvar ha kvar ha kvar ha kvar avsluta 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 träffa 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 studie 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 lilla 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 falla falla
Falla. Falla. Stolthet. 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 Kläder. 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 Brun. Brun. Ny. Ny. Ha kvar. Ha kvar. Avsluta. Avsluta. Träffa. Träffa. Studie. Studie. Lilla. Lilla. Falla. Falla. Stolthet. Stolthet. Kläder. Kläder. Köpa. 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 Nu. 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 Mormor. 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 Mjölk. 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 Passera. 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 Punkt. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Nötkött. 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 Flyga. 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 Hjälte. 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 Köpa. Köpa. Nu. Nu. Mormor.
Mormor. Mjölk. Mjölk. Passera. Passera. Punkt. Punkt. Kolla på. Kolla på. Nötkött. Nötkött. Flyga. Flyga. Hjälte. Hjälte. Fylla. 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 Törstig. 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 Lärare. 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 Närvarande. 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 Smutsig. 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 Vatten. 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 Väder. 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 Björn. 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 Ha. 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 Lim. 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 Fylla. Fylla. Törstig. Törstig. Lärare. Lärare. Närvarande. Närvarande. Smutsig. Smutsig. Vatten. Vatten. Väder. Väder. Björn. Björn. Ha. Ha. Lim. Lim.
Dö. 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 Samla. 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 Vän. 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 Tumme. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Frånvarande. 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 Stor. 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 I. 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 Komma. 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 Kör. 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 Dö. Dö. Samla. Samla. Vän. Vän. Tumme. Tumme. Lära sig. Lära sig. Frånvarande. Frånvarande. Stor. Stor. I. I. Komma. Komma. Kör. Kör. Enorm. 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 Fisk. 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 Blod. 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 Kvinna. Kvinna. Kvinna.
Kvinna. Myra. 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 Skicka. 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 Häst. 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 Kall. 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 Färsk. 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 Dra. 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 Enorm. Enorm. Fisk. Fisk. Blod. Blod. Kvinna. Kvinna. Myra. Myra. Skicka. Skicka. Häst. Häst. Kall. Kall. Färsk. Färsk. Dra. Dra. Promenad. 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 Vild. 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 Rök. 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 Dröm. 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 Galen. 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 Låg. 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 Kniv. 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 Hitta. Hitta.
Hitta. Hitta. Strumpor. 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 Cykel. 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 Promenad. Promenad. Vild. Vild. Rök. Rök. Dröm. Dröm. Galen. Galen. Låg. Låg. Kniv. Kniv. Hitta. Hitta. Strumpor. Strumpor. Cykel. Cykel. Gruta. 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 Göra. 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 Ensam. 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 Hoppas. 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 Igen. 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 Tror. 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 Räkna. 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 Ner. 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 Middag. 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 Knä. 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 Gruta. Gruta. Göra. Göra. Ensam.
ensam, hoppas, hoppas, igen, igen, tror, tror. Räkna. Räkna. Ner. Ner. Middag. Middag. Knä. Knä. Dyr. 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 Groda. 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 Forta. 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 Höger. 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 Volleyboll. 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 Sitta. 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 Snabbt. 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 Leva. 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 Hård. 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 Hud. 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 Dyr. Dyr. Groda. Groda. Forta. Forta. Höger. Höger. Volleyboll. Volleyboll. Sitta. Sitta. Snabbt. Snabbt. Leva. Leva. Hård. Hård. Hud. Hud.
Tacka. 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 Lätt. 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 Hål. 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 Dansa. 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 Ärta. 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 Spela. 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 Brorsan. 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 Potatis. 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 Förstå. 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 Lejon. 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 Tacka. Tacka. Lätt. Lätt. Hål. Hål. Dansa. Dansa. Ärta. Ärta. Spela. Spela. Brorsan. Brorsan. Potatis. Potatis. Förstå. Förstå. Lejon. Lejon. Lektion. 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 Bära. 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 Växa. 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 Sätta. Sätta. Sätta.
Sätta. Skratt. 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 Trädgård. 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 Suddgummi. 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 Öga. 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 Anteckningsbok. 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 Rena. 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 Lektion. Lektion. Bära. Bära. Växa. Växa. Sätta. Sätta. Skratt. Skratt. Trädgård. Trädgård. Suddgummi. Suddgummi. Öga. Öga. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Rena. Rena. Får. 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 Hungrig. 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 Get. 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 Gris. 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 Äpple. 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 Blåsa. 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 Arm. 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 Armbåge. Armbåge.
armbåge, armbåge, ringa, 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 ringa. Sur. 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 Får. Får. Hungrig. Hungrig. Get. Get. Gris. Gris. Äpple. Äpple. Blåsa. Blåsa. Arm. Arm. Armbåge. Armbåge. Ringa. Ringa. Sur. Sur. Djur. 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 Mus. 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 Klocka. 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 Ung. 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 Billig. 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 Sjuk. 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 Tillsammans. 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 Söt. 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 Flytta. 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 Ledsen. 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 Djur. Djur. Mus. Mus. Klocka.
Klocka. Ung. Ung. Billig. Billig. Sjuk. Sjuk. Tillsammans. Tillsammans. Söt. Söt. Flytta. Flytta. Ledsen. Ledsen. Kort. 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 Brandman. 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 Växla. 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 Bro. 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 Fråga. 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 Nacke. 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 Döda. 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 Blåsigt. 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 Ris. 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 Jobb. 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 Kort. Kort. Brandman. Brandman. Växla. Växla. Bro. Bro. Fråga. Fråga. Nacke. Nacke. Döda. Döda. Blåsigt. Blåsigt. Ris. Ris. Jobb. Jobb.
Innan. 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 Anlända. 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 Långsam. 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 Sylt. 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 Öra. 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 Mage. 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 Fånga. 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 Elefant. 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 Fot. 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 Tidigt. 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 Innan. Innan. Anlända. Anlända. Långsam. Långsam. Sylt. Sylt. Öra. Öra. Mage. Mage. Fånga. Fånga. Elefant. Elefant. Fot. Fot. Tidigt. Tidigt. Dotter. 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 Glädje. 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 Säga. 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 Bakom. Bakom. Bakom.
Bakom. Leende. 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 Se. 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 Orm. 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 Seger. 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 Behöver. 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 Kontrollera. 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 Dotter. Dotter. Glädje. Glädje. Säga. Säga. Bakom. Bakom. Leende. Leende. Se. Se. Orm. Orm. Seger. Seger. Behöver. Behöver. Kontrollera. Kontrollera. Kropp. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Snabb. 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 Penna. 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 Mygga. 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 Gå. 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 Kök. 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 Fotboll. Fotboll.
Fotboll. Fotboll. Vegetabiliska. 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 Hoppa. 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 Kropp. Kropp. Ring upp. Ring upp. Snabb. Snabb. Penna. Penna. Mygga. Mygga. Gå. Gå. Kök. Kök. Fotboll. Fotboll. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Hoppa. Hoppa. Kanin. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Kust. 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 Vakt. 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 Ful. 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 Besök. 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 Lära. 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 Beröm. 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 Axel. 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 Su. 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 Kanin. Kanin. Har på sig. Har på sig. Kust.
kust, vakt, vakt, ful, ful, besök, besök. Lära. Lära. Beröm. Beröm. Axel. Axel. So. So. Följ. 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 Tillbaka. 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 Slips, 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 slips. Göra, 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 göra. Par, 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 bok, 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 bok. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Drake. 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 Steg, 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 steg. Känna till, känna till, känna till, känna till. Följ. Följ. Tillbaka. Tillbaka. Slips. Slips. Göra. Göra. Par. Par. Bok. Bok. Skaffa sig. Skaffa sig. Drake. Drake. Steg. Steg. Känna till. Känna till.
Sjunga. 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 Levande. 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 Skrika. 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 Socker. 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 Betala. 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 Mycket. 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 Inbjudan. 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 Bomba. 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 Bra. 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 Mänsklig. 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 Sjunga. Sjunga. Levande. Levande. Skrika. Skrika. Socker. Socker. Betala. Betala. Mycket. Mycket. Inbjudan. Inbjudan. Bomba. Bomba. Bra. Bra. Mänsklig. Mänsklig. Gammal. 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 Plocka. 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 Fattig. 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 Måla. Måla. Måla.
Måla. Blomma. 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 Torr. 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 Läsa. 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 Väska. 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 Barberar. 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 Fröken. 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 Gammal. Gammal. Plocka. Plocka. Fattig. Fattig. Måla. Måla. Blomma. Blomma. Torr. Torr. Läsa. Läsa. Väska. Väska. Barberar. Barberar. Fröken. Fröken. Fängelse. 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 Byta. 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 Gråta. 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 Minne. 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 Prata. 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 Lyssna. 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 Jacka. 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 Post. Post.
Post. Post. Tryck. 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 Vänta. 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 Fängelse. Fängelse. Byta. Byta. Gråta. Gråta. Minne. Minne. Prata. Prata. Lyssna. Lyssna. Jacka. Jacka. Post. Post. Tryck. Tryck. Vänta. Vänta. Peppar. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Varm. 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 Flygplan. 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 Dörr. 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 Fjäril. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Arg. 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 Svår. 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 Sköldpadda. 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 Peppar. Peppar. Tycka om. Tycka om. Varm.
Varm. Flygplan. Flygplan. Dörr. Dörr. Fjäril. Fjäril. Ha sönder. Ha sönder. Arg. Arg. Svår. Svår. Sköldpadda. Sköldpadda. Gaffel. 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 Färg. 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 Kjol. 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 Mode. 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 Rädsla. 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 Stark. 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 Mun. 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 Mat. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Dal. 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 Gaffel. Gaffel. Färg. Färg. Kjol. Kjol. Mode. Mode. Rädsla. Rädsla. Stark. Stark. Mun. Mun. Mat. Mat. Njut av. Njut av. Dal. Dal.
Håll. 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 Sväng. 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 Räv. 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 Meddelande. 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 Sjuksköterska. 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 Våt. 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 Muskel. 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 Springa. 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 Ton. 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 Chef. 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 Håll. Håll. Sväng. Sväng. Räv. Räv. Meddelande. Meddelande. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Våt. Våt. Muskel. Muskel. Springa. Springa. Ton. Ton. Chef. Chef. Äta. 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 Hund. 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 Hata. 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 Skog. Skog. Skog.
skog, bröd, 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 koka upp, koka upp, koka upp, koka upp, läsa, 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 prova, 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 prova. Bra. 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 Lång. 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 Äta. Äta. Hund. Hund. Hata. Hata. Skog. Skog. Bröd. Bröd. Koka upp. Koka upp. Läsa. Läsa. Prova. Prova. Bra. Bra. Lång. Lång. Vilja. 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 Svart. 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 Häftigt. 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 Ägg. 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 Hacka. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Mor. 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 Hemlighet. Hemlighet.
Hemlighet. Hemlighet. B. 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 Farfar. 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 Vilja. Vilja. Svart. Svart. Häftigt. Häftigt. Ägg. Ägg. Hacka. Hacka. Använda sig av. Använda sig av. Mor. Mor. Hemlighet. Hemlighet. B. B. Farfar. Farfar. Golv. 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 Kärlek. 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 Skede. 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 Studerande. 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 Hatt. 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 Skära. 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 Skrivbord. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Kontanter. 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 Tand. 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 Golv. Golv. Kärlek. Kärlek. Skede.
skede, studerande, studerande, hatt, hatt, skära, skära. Skrivbord. Skrivbord. Stanna kvar. Stanna kvar. Kontanter. Kontanter. Tand. Tand. Hjälp. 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 Botten. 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 Stövlar. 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 Baseball. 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 Måltid. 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 Baka. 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 Resten. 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 Simma. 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 Sälja. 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 Skriva. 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 Hjälp. Hjälp. Botten. Botten. Stövlar. Stövlar. Baseball. Baseball. Måltid. Måltid. Baka. Baka. Resten. Resten. Simma. Simma. Sälja. Sälja. Skriva. Skriva.
små, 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 sax, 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 sax. Jaga, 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 steka, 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 steka. Blå, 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 svag, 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 svag. Kock, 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 smörgås, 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 smörgås. Ansikte, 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 ansikte. Oroa, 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 oroa. Små, små, sax, sax, jaga, jaga, steka, steka. Blå, blå, svag, svag, kock, kock, smörgås, smörgås. Ansikte, ansikte, oroa, oroa, mynt, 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 mynt. Delfin, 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 delfin. Tallrik, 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 tallrik. Lögn, lögn, lögn,
Lögn. Grön. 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 Gym. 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 Byxor. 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 Bröst. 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 Farbror. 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 Sluta. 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 Mynt. Mynt. Delfin. Delfin. Tallrik. Tallrik. Lögn. Lögn. Grön. Grön. Gym. Gym. Byxor. Byxor. Bröst. Bröst. Farbror. Farbror. Sluta. Sluta. Klassrum. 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 Ursäkt. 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 Frukost. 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 Godis. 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 Tunn. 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 Tala. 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 Ko. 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 Tå. Tå.
tå, tå, stol, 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 tärningar, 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 klassrum, klassrum, ursäkt, ursäkt, frukost, frukost, godis, godis, tunn, tunn, tala, tala, ko, ko, tå, tå, stol, stol, tärningar, tärningar, skal, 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 runda, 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 ljuv, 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 gifta sig, gifta sig, gifta sig, gifta sig, fläsk, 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 anka, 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 runt, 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 ge, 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 läkare, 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 linjal, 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 skal, skal, runda, runda, ljuv,
ljuv, gifta sig, gifta sig, fläsk, fläsk, anka, anka, runt, runt, ge, ge, läkare, läkare, linjal, linjal, mot, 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 klar, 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 förlåt, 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 ben, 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 näsa, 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 både, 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 förmögenhet, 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 hög, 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 ön, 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 låna, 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 mot, mot, klar, klar, förlåt, förlåt, ben, ben, näsa, näsa, både, både, förmögenhet, förmögenhet, hög, hög, ön, ön, låna, låna,
Examen. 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 Rösta. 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 Tå. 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 Älskling. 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 Katt. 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 Av. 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 Resa. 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 Målning. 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 Bära. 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 Tvätta. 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 Examen. Examen. Rösta. Rösta. Tå. Tå. Älskling. Älskling. Katt. Katt. Av. Av. Resa. Resa. Målning. Målning. Bära. Bära. Tvätta. Tvätta.